Hej! Det var oerhört länge sedan som jag kände mig manad och dragen till att spela in en video. Jag har tänkt att jag ska göra det flera gånger, men jag har känt att nej, det är någonting som håller mig tillbaka. Jag vet inte vad det är. Jag har inte lagt någon vikt eller energi vid att försöka ta reda på vad det är. Jag har bara accepterat att det är så. Och idag när jag satt och mediterade så kände jag att nej, jag behöver spela in där. Först tänkte jag att jag skulle skriva ett inlägg, men konstaterade att nej, det är spela in jag ska göra för att se vad det är som vill komma ut. Senaste dagarna så har jag haft en intressant känsla som har växt inom mig, och jag har inte kunnat lokalisera riktigt vad den handlar om. Det har varit en både tung och lätt känsla. Och igenkännande och ändå obekant. Så det har varit ett nytt perspektiv från tidigare upplevda känslor. Det jag konstaterade idag var att jag stod och hängde tvätten och konstaterade att det kom upp en fras i mitt huvud som säger: jag vill bara bli älskad. Så jag satte mig och mediterade och ville gå in i det. Och vad menar jag med det? Vad vill jag bli älskad? Jag är älskad. Och då kom det att jag vill bara bli älskad för den jag är. Fullt ut autentisk för den jag är. Och det är inte jag i min vuxna ålder som sitter här nu och spelar in den här videon som känner en längtan efter att bli älskad. För jag vet att jag är älskad. Det är den lilla flickan inom mig. Mitt lilla barn som desperat bara har en djup längtan efter att bli älskad. Älska mig för den jag är. Med alla mina brister och styrkor. Med alla mina bra och dåliga sidor. Precis hela mig. Autentiskt, utan masker, utan filter, utan roller. Den lilla flickan inom mig vill bara bli älskad för den hon är. Jag har varit väldigt berörd när jag kom i kontakt med det här och kände att nej, det här är någonting som jag tror jag är inte ensam att gå igenom. Den här sista 2020 har ju minst sagt varit oerhört intressant och är fortfarande oerhört intressant. Människor vaknar upp på alla möjliga konstiga sätt. Jag ser mycket ifrågasättande runt om och mycket kreativitet. Många som faller ner i djupa depressioner upplever själens mörka natt. Och där hela deras liv sätts på spel och vänds upp och ner, ut och in och fram och bak. Och jag vet precis vad det är. Allting är ju alltid individuellt och unikt för varje människa. Men jag har gått igenom det på mitt eget sätt. Inte just nu, men tidigare. Så jag har en relation till det. Många har klivit fram i rampljuset och tagit sin plats och spelat ut sin roll med sitt sanna jag, följt sitt hjärta och sitt inre kall. Medan mitt inre kall har varit att då jag har varit i rampljuset och klivit fram tidigare, så har jag nu blivit manad att ta ett steg tillbaka istället. Det har varit min roll under den här spännande perioden 2020. Så jag har klivit tillbaka och knappt varit aktiv överhuvudtaget. Jag har inte fått klart några pågående projekt. Nu fick jag klart en godnattsaga bara här nyligen. Och den har jag skrivit på i kanske ett halvår. I normala fall så brukar de bara komma så och sen så är de klara. Det gjorde den inte nu, utan nu har jag tagit god tid på sig. Likaväl som den här videon troligtvis har tagit väldigt god tid på sig. Jag har sett hur många mår fruktansvärt dåligt medan andra mår fruktansvärt bra. Men de som mår dåligt är mycket för att de kommer i kontakt med sig själva på ett helt nytt sätt. På grund av att de blir på något sätt isolerade. De kan inte göra det som de brukar göra och fly in i det som de brukade fly in förut. Om det är jobb, gå ut, vänner, umgänge, sex,
droger eller alkohol, whatever det kan vara som människor tidigare har flytt in, eller bara liksom flytt in i aktivitet och i ett görande. Och det som många landar i nu är istället ett varande som är bortanför görandet, vilket gör att vi kommer i kontakt med oss själva på ett annat sätt. Och det känns som att jag har nått en ny nivå och utav att komma i kontakt med mig själv också efter att ha faktiskt haft en ganska lugn och skön period där jag har mått och mår fruktansvärt bra, måste jag säga. Jag bor i paradiset och jag lever ett underbart liv, och tillbaka i Sverige efter 30 månader på luffen och som nomad, så har jag nu bosatt mig på södra Gotland igen, där jag bodde där i närheten av där jag bodde där när jag lämnade här hösten 2017. Ja, jag vill bara bli älskad för den jag är, älska mig för den jag är. Det är en ganska primär önskan och relevant önskan från ett litet barn. Från det lilla barnet inom oss. Vem vill inte bara bli älskad för den man är när man är liten och även som vuxen? Men det kan vara att vi som jag nu har nått nya nivåer utav att mitt inre barn upplevde inte att hon varit älskad för den hon var då. Och jag känner bara hur jag får påslag i hjärtat av att prata om det här nu. Och det är en del i min läkningsprocess att komma underfund med vad det här riktigt bottnar i och hur jag kan komma vidare i det här genom att bara prata om det till dig som lyssnar just nu. Så älska mig för den jag är. Jag vill bli älskad för den jag är. Den lilla, lilla flickan inom mig kände sig inte älskad för den hon var. Det kom upp en annan fras under meditationen som var att, åh, den där jobbiga ungen. Ja, jag var ett väldigt jobbigt barn. Men det enda jag ville var att bli älskad för den jag är. Eller för den jag var då. Även den jobbiga aspekten. Och det de vuxna omkring mig inte såg då, det var ju att mitt sätt att visa att jag hade det behovet utav att bli älskad för den jag var att vara jobbig. För jag ville se om jag kunde bli älskad även när jag var jobbig. Och uppenbarligen så upplevde jag ju inte att jag kunde bli det. För då skulle jag inte sitta här nu idag och bli djupt berörd vid den tanken som, meningen som kom till mig idag. Älska mig. Jag vill bara bli älskad för den jag är. Det var så oerhört stark reaktion inom mig när jag mediterade utav den frasen, och jag känner att det är någonting väldigt stort inom mig. Och någonting som jag har insett också för ganska länge sedan egentligen, men mer och mer under min resas gång, det är ju det här hur vi har vi kommit till en viss nivå av medvetenhet, så vill vi ju läka oss själva. Det är det allting går ut på. Vår andliga och spirituella resa och utveckling går egentligen ut på att vi ska lära känna oss själva och läka oss själva och våra inre sår som vi har skapat. Men vi kommer alltid ha de där inre såren till en viss nivå. Vi är fucked up oavsett. Och det kommer nya nivåer utav det där hela tiden. En dag kanske vi kommer till en nivå där vi inte känner att vi har absolut någonting mer att läka här på jorden. Men då tror jag också att, vad finns det då för syfte och mening med att vara kvar i den fysiska kroppen? Det tror jag idag. Jag kanske tror någonting helt annat imorgon. Men de här barndomsåren gör sig påminda i massa olika situationer. För att vi blir triggade
utav människor som vi möter i olika händelser. Vi kanske inte ens behöver fysiskt möta andra människor utan få en fysisk spegel direkt, utan det kan vara via en artikel eller via att vi hör någonting som grannen berättar eller så vidare. Som triggar någon känsla inom oss. Olust, motstånd, det kan vara beundran, det kan vara precis vilken känsla som helst. Men vi går runt hela tiden och har hela världen som vår spegel för att spegla vårt inre. Och jag har sett, det jag har sett mycket och mött av sista tiden, det är det jag tidigare för något år sedan skulle ha kunnat ha fördomar eller känt ett motstånd mot. I aspekter som jag har mött hos andra människor. Har jag idag fått uppleva att jag inte har något smält motstånd. Och det är bara ett nyfiket utforskande inom många olika områden i livet. Och jag istället för att säga att nej, där vill jag inte gå. Den upplevelsen vill jag inte ha. Så har jag istället valt att istället för att stänga någon dörr överhuvudtaget. Att nyfiket utforska utan att för den delen behöva välja att kliva igenom den dörren. Men jag har sparat den dörren öppen för att jag vill lära mig mer om den. För att det är när vi, om vi möter någonting inom en annan människa som vi känner motstånd mot, så finns det ju någon aspekt inom oss själva som vi inte är tillfreds med. Och inte som vi själva inom oss själva accepterar. Och att kunna se och spegla sig i andra människor, hur man faktiskt kan komma vidare, hur vi kommer vidare i våran utveckling genom att vi inte triggas utav det som vi en gång tidigare har blivit triggad av. Och de speglarna är individuella och unika för var och en utav oss och ser olika ut beroende på situation och beroende på person. Och jag kan inte säga nu att det här, att jag på något sätt att det har väckt någonting in, att det någon annan har speglat någonting inom mig. Eller så kanske det är det utan att jag direkt har sett det. Men det har väckts upp de sista dagarna. Just den längtan eller behovet utav att älska mig för den jag är. Och jag kommer att låta den här känslan finnas inom mig så länge den behöver och så länge den vill. Och visa mig svarena som finns där bortanför. För vad vi än går igenom så finns det alltid ett bortanför. Det är inte statiskt eller permanent i tillståndet vi är i eller de tankar och upplevelser vi har. Utan vad det än är vi går igenom så är det där för att visa oss någonting. Och så länge vi gör, ju mer motstånd vi gör, ju svårare är det att se vad som finns där bortom. Och desto mer vi distraherar oss med yttre saker för att inte vara i kontakt med det jobbiga inom oss, desto längre tid tar det innan vi ser och förstår och lär oss vad det är, bara det vill visa oss, vårt inre vill visa oss. För det handlar bara om det, att det som kommer upp inom oss vill bara bli sett och accepterat och omfamnat. Villkorslöst omfamnat. Att vad det än är så är det okej. Och vad det än är så är det inte jag just nu. Utan det är en tidigare aspekt utav mig. Som fortfarande finns kvar i min fysiska materia. Som vid det tillfället inte upplevde sig tillräckligt sedd. Eller i det här fallet älskad för den hon var. De aspekter som jag har inom mig idag och som jag möter i andra kanske kommer upp hos mig om 20 år. Som aspekter som jag om 20 år kan titta på och släppa taget om och omfamna, acceptera och villkorslöst älska. Så livet är en ongoing process. No end and no beginning. Och en annan upplevelse som jag haft mer och mer sista tiden, det är också hur tiden inte längre är linjär, utan den är mer som en cirkel, att den går runt. Allting finns i en sfär tillgängligt, både framtid, nutid och dåtid. Vilket gör också att jag har kontakt med aspekter utav mig själv som tidigare har varit svårare att greppa, för att om det har legat i en linjär tid så har det legat så långt bort i den linjära tiden.
både i framtid och dåtid. Men jag kan nu uppleva att jag har allting, jag har tillgång till allting samtidigt. Allt och ingenting samtidigt. Så även om den aspekten utav mig som känner att jag älskar mig för den jag är egentligen tillhör en tidigare aspekt utav mig, så är det fortfarande mig det handlar om. Det är fortfarande jag här nu som sitter och spelar in den videon till dig nu, som har en längtan och en önskan att älska mig för precis den jag är. Det handlar också om en längtan av att vara autentisk, att vara sann, att vara jag. Skala av alla lager, skala av alla roller, masker och fasader som vi har byggt upp runt omkring oss. Riva luftslotterna, spräcka hål på bubblan inom oss. Bubbla som kanske, jag kan ibland uppleva som en bubbla inom mig som växer så att det blir som ett space och tomrum. Fast det istället genererar, istället för att kännas fritt och stort och expansivt, så känns det som att bubblan expanderar och blir mera, alltså den fyller, den är en tomhet som genererar en hunger. En hunger som jag skulle kunna tolka att jag är fysiskt hungrig och skulle behöva äta. Men det är en tomhetskänsla, en bubbla inom mig som jag vill bara känna att jag spräcker hål på och låta den fyllas med ett space av ingenting istället. Och där det är tryggt och lugnt och inte en hunger eller en längtan eller ett behov av någonting. Så i takt med att den här känslan kommer och går inom mig att älska mig för den jag är, så känner jag också den bubblan av tomhet, fast en hungrig tomhet, växa och expandera inom mig. Så ja, jag öppnar upp för att se vad som finns bortom den och vad som finns bortom när bubblan är spräckt, när bubblan inte behövs längre. Jag vet inte om du känner att det här resonerar någonting med dig, och dela ju väldigt gärna dina tankar och funderingar kring det här och dina egna upplevelser. För det kanske kan hjälpa mig, och jag hoppas att jag kan hjälpa dig i din process där du befinner dig och ge en igenkänning och en resonans till någonting som kanske är tufft för dig just nu. Så jag ska fortsätta sitta med min känsla och min önskan att älska mig för den jag är. Och jag önskar dig en alldeles strålande och underbar dag på precis det sättet som du själv önskar skapa den. Och jag säger någon gång på återseende. Fuck must dig. Det fucked up i mig. Ser och hedrar det fucked up i dig. I love you. Thank you.